Karin Dahlberg och ni är här med mig idag på Kungsholmens gymnasium. Framför mig står dagens gäster som idag kommer att besvara era frågor. Purple hat, cheetah print, dancing on the people, rolled up at the after joint, dancing on the people, people dancing on the people, I got people on. Hur känns det att vara en del av detta lag? Det känns underbart. Det är det bästa som finns på hela KG faktiskt, att kunna ta del av den här sporten och det här laget. Det är skitkul. Alltså, det var något helt nytt. Men det är jävligt kul. Det är som en andra familj. Det är nära. Har ni någonsin tacklat en lagkamrat extra hårt för att ni inte gillat henne? Ja, alltså man lägger in en så här armbåge mellan gärdet typ. Ja, det är bra. Jag stämplade Siri på magen. Jag kan säga, jag brukar bli ganska arg på Elsa. Hon har kört i mina revben typ så här två gånger. Jag är så förtjust i Elsa alltså, så jag brukar ta ner. Så är det någon favorisering i vilka som kommer med eftersom att ni tränare går på skolan? Nej, noll tolerans. Nej, absolut inte. Alltså, vi är precis som AMF-coacherna så går vi 100% efter den kompetensen vi ser på. Vem är egentligen bäst i laget? Alistair tror jag. Alistair. Är inte han skadad nu? Han är jävligt bra receiver och linebacker, D-line, O-line, QB. Han är running back. Jag skulle säga att det är tjejernas QB, Tilda Magni. Delvis för att hon håller ihop laget i hennes roll som QB. Hon startar ju igång våra spel, hon ser till så att vi har koll på vad vi ska göra, vilket gör henne till den utmärkta spelaren. Vems plats kan jag ta i fotbollslaget? Det är ganska enkelt faktiskt. Killarnas online, de kommer aldrig, det är bara att ta den platsen. Lammis 1, Lammis 2. Båda receivers. Vem av er är sämst? Jordan alltså. Har ni någonsin tappat någon med flit bara för att ni inte gillat den personen? Alltså, jag har tappat någon med flit, men jag råkade ju tappa Mal en gång ganska hårt ner på marken. Men det var inte med flit. Men alltid fånga toppen alltså. Varför gör ni cheerleading? Bästa sporten på planeten. Så kul bara med gemenskapen och kunna liksom lära sig samarbeta och bara att alla krävs för att det ska bli bra. Vad är det bästa med att spela amerikansk fotboll då? Adrenalin. Ja. Det finns fett mycket strategi i sporten, mycket olika delar av sporten där alla verkligen kan ta del av det. Jag säger, tänk inte, smäll bara. Vad är roligast med cheerleading? Adrenalinet efter man har gjort ett riktigt coolt stunt alltså. Ja, alltså det är galet alltså. Det är farligt som fan. Så. Men vi lyckas ändå. När man sätter stuntet är det bästa som finns. Vad är era favoritstunt då? Liv Cradle. Basket. Basket. Alla olika är basket. Har ni fått lite hybris efter att ni kom med i laget? Nej, vi hade hybris innan vi kom med i laget. Det är inte hybris om det är sant. Vad ser ni mest fram emot med Super Bowl? Ja, vi kommer vinna hela grejen. 100-110-0. Krossa norra! People dancing on the people, I got people on the people, people dancing on the people with the people on the... Det är inte hybris om det är sant.